Jag kan spela en tango. La, la. De andra elever här, ja. De vill gärna inte höra någon sån. De vill bara lära sig spanska, förstår du? Okej, ja. Som gossebarn var jag mycket skicklig körsångare. Jaha. Jag sjöng i den Auschleventinska kören, som var en överklasskör, bakom Östermalms militäranläggning. Okej, Peter. Kjell, vad är det du har i den där väskan med massa fjuffelprinsessor på? Det är mamma, det är Timotis väska. Det är han som ska ha maten. Aha. Ja, jag vill se den där någon gång i alla fall. Jag börjar bli lite nyfiken. Det är sällan du har något mer av värde. Ja, förlåt, jag är din mamma. Jag ska säga något snällt med dig. Det är sällan du imponerar på mig. Ja, jaha. Nej, förlåt, jag ska säga något snällt till dig, Kjell. Det är sällan du har ett jobb. Va? Maria, den här sonen till Birgitta, han är oerhört osmart alltså. Ja. Ja, däremot. Jag är så genibriljant. Fråga mig någonting. Beethoven med det som upptäckte Amerika. Ja, det var ju Isaac Rudenstein. Han kom med sin tyska pansarvagn och körde in i mexikanska gulfen och bombade sönder allting. Lastar på bilen med pengar. Jag heter Peter, jag ska betalt. Jag kommer med min pansarvagn in i Paraguay och bombar av hela Uruguays järncentral. Så ger jag mig vidare in i Bolivia, där släcker jag bränder åt folk som är stressade. Ja, men du, vet du hur man säger pengar på spanska? Ja, geldade, geldade. Nej. Oro. Hur säger man röka som fan? Åh, herregud. Fumar como el diablo. Jag röker som djävulen. I helvetet, där är det en massa med eld. Då är det väldigt lätt att tända cigaretter. Det är väldigt bra. I himlen finns ingen eld, det är bara en massa blåst. Vad betyder det? Vad är tränare? En tränador. En hockeytränarpolo. Peter, nu får du sluta hålla på med dina militär- och hockeygloser. Du förstör ju hela lektionen. Birgitta, jag tycker att det är väldigt viktigt att jag får höra vad det är för något som är militärt och vad som är hockeyjärt. Det är inte sexuellt laddat för mig. Jag tycker José, när jag kommer att tänka tillbaka på honom, var det mycket mer kar än vad det är i dig, Peter. Jag tycker inte det är kul att du håller på sådär. Det är faktiskt jag som är din pojkvän. Jag är en alfa man. Nej, Peter, du är inte ens en riktig hockeytränare. Va? Vad är det du pratar om, Birgitta? Jag är ju hockeytränare. Vet du vad, ska jag säga en sak till dig, Peter? Du är varken en bra hockeytränare eller en bra undercoveragent. Du är bara fake. Och vet du vad jag ska göra med dig? Jag är slut med dig nu, Peter. Jag har mina hästamackor. Va? Nu får du klara dig själv, Peter. Jag tänker inte ringa dig mer. Ja, ska Birgitta göra slut på mig? Det var det värsta jag hört. Alltså, jag blir... Hej då, Birgitta! Vi ses aldrig. Nu ska jag göra ny cover. Mycket bättre. Fan också. De har kommit på mig och de har överlistat mig. Nu vet jag inte vad fan jag ska göra. Birgitta är ju slut med mig. Det är inte alls bra. Jag ringer fröken ur. Nej, jag skiter i det. Satan! Ursäkta Maria, vad heter arbetslös? Desempleado. Desempleado. Är du desempleado? Ja. Arbetslös. La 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 la